Hon började långsamt gå mot rösterna som var mycket nära nu. Där dök Pia upp och Mattan, och bakom dem kom Nilla och Bosse, och Bullen var också med. Nu fick han korn på henne och kom vilt skällande emot henne. Plötsligt var de allesammans runt omkring henne och kramade om henne och grälade i mun på varandra för att hon hade gett sig av så där. Vi har varit så oroliga. Ja, du skrämde verkligen upp oss när du stack iväg så där. Du anar inte vad arga de blev när de kom för att hämta Blixten. När han var borta och du med. När feta gubben var så arg så han hoppade jämfot och skrek att vi hade stulit hästen, att han skulle anmäla till polisen. Jag vet inte vad. Och då sa Mattan att han skulle anmäla den fete för polisen. För att hästen varit vanvårdad och blivit misshandlad och att det var därför han rymt. Och det fick vi väl se vem polisen lyssnade på. Åh Mattan, du var fantastisk. Ja. Och sen kom farbror Jonsson och sa att hästen var sjuk och inte fick flyttas. Och flyttades hästen innan han var frisk skulle han anmäla saken för polisen och blanda in djurskyddsföreningen och hälsovårdsränden och allt möjligt. De skog och skrek en lång stund i munnen på varandra. Man fick riktigt ont i öronen. Men när vi hade skrikit färdigt så lugnade sig gubben. Han blev riktigt mänsklig. Han sa att det kanske var lika bra att hans patcho fick vara här hos oss ett tag och lugna ner sig. Han hade blivit lite för vild att ha med på cirkusföreställningarna. Och så hade gubben haft problem med folk som inte varit så snälla vid hästarna som de borde. Så därför hade allting gått på tok för honom. Så nu får Blixten stanna hos oss. Hör du, han får stanna. På villkor att den där flickan som blivit min hingstens vän köter honom och ingen annan. Var det mig han menade? Ska jag få ta hand om Blixten? Men var är han? Var han inte här nyss? Jag tyckte att jag såg honom. Han? Jag menar, jag körde iväg honom. Jag ville inte att han skulle komma hem förrän jag var säker på att han inte skulle bli ivägskickad. Nej, vet du vad? Herregud, tjejer! Ska vi nu hålla på och jaga den där dåren i 14 dagar till? Med ett oläkt sår som man måste sköta om, det blir ju toppenkul, ha?